Ja, men nu är det 57 dagar. Idag är det 57 dagar. Ja. Du har startat om några gånger. Så du har ju ändå kraften i att hela tiden komma tillbaka. Ja, det har jag. Det är det som är det farliga, att jag vet det, för då törs jag börja igen. Ja. För jag vet att jag kan, att jag klarar att fixa det liksom. Så mitt liv är ju så lätt att sortera i två högar. En där jag dricker, en där jag inte dricker. Det jag inte dricker... Som GV? Ja. Och det jag inte dricker, då bygger jag. När jag dricker, då river jag. Ja. Så ska det vara.